Ja, men då ska du vara välkommen hit. Tackar, tackar. Och du var här för jobbet som förskollärare, eller hur? Ja, precis, det stämmer, det stämmer. Och ditt namn var? Pio Miller, men du kan kalla mig för Promille. Ja visst, ja visst, ja visst. Nej, men kör du. Kör några veckor. Ja, men du beställer flygbiljetterna då. Ja, det blir härligt. Vi kör några flyg... Ja, vad slänger här på då? Vi hörs sen då. Hej då, hej då, hej då. Ja, hej då, hej, hej, hej. Hejsan, är det du som är Jonathans far? Jajamensan, Ulf Flan den andra. Har du några tidigare erfarenheter som skulle vara Ja, nytt? jag har ju jobbat som rektor både här och där. Både på universitet och förskola och allt däremellan. Så jag har ju stor bredd inom yrket, om man säger så. Jag skulle nog vilja säga att jag är ert självklara val. Ja, vad bra att du kom hit då, för vi har ju ett problem då. Problem, jag hade ett problem här, det var därför jag kom hit här också innan. Jag tänkte, jag och frugan Kajsa, min lilla sexiga snigel som jag kallar det. Ja, hon och jag, vi ska åka till Peru här vet du, några veckor och sådär. Och du vet att det går ju inte om man är barn då, det kan bli lite snusk och sånt där grejer va. Och så tänkte jag, menar, ni kan ha barn här va, det spelar ingen roll. De är väl ändå hem några veckor bara sådär. Vi ser väldigt strängt på stark sprit. Ja, du tänker på mitt läskeblask här. Jo, men det är viktigt att dricka i värmen. Det förespråkar jag alla mina anställda, va? Att när det är såna här hetta, då måste man vätta tarmen. Ja, nu är det ju så här tyvärr, Ulf, att vi var ju på utflykt tidigare idag. Och vi har tappat bort Jonathan, så vi skulle behöva din hjälp att leta. Tappat bort Jonathan? Vad är det? Ni hittar honom inte alltså? Nej, han är borta. Men det är ju perfekt. Det är ju helt perfekt! Ja, men ni behöver inte stressa med det va? Utan jag menar, ni hittar ju honom när ni hittar honom så att säga. Och det, ni, vad såg du honom senast då? Ja, det var ju i gläntan där. Vi hade ju slagit oss ner, alla barnen. Vi skulle äta lite, sen var han borta. Men du har jobbat som lärare innan. Hur kommer det sig att du slutade? Jo, det var ju så här va. Att det är ju inget att sticka under stolen med. Det var ju en revision på skolan där jag jobbade. Och de såg mig smygsupa i tjejernas omklädningsrum. Jag förlorar barn och sånt, det kan ta ett tag eller? Det är för det har jag hört, det har jag hört. Ja, det kan ju ta några dagar, men om du hjälper oss så... Hallå du sexig snigel! Du släng på några veckor till där till Peru där. Jo, är barnvakt, jag fick barnvakt har löst sig. Det har löst sig automatiskt kan man säga. Jo, jag tar den. Hej, puss! Men du har förbättrat dig eller? Alltså, jag säger ju, jag gillar ju att dricka, va? Det sticker jag inte under stolen med, men jag har dragit ner på det kraftigt. Så det ska nog inte bli några problem. Okej, men vi målar upp ett scenario. Vi säger att en elev har skolkat i en hel vecka. Hur skulle du hantera en sån slags situation? Nej, men jag tänkte så här att barn de springer ju lite här och var. Man vet inte var de tar vägen. De är små de här jävlarna va? Så de kan vara var som helst också. Det är det va? Det är det va? Så jag tänkte så här, de kanske har kommit, de kanske är i Peru. Jag åker dit, jag tar med min sockerpulla och åker till Peru. Så åker vi och letar där, vad tror du om det? Jag har faktiskt bara haft en elev som har skolkat. Under alla mina år som rektor på diverse skolor. Och jag tog in han på rummet va. Och dränkte han i handfatet. Sen dess har det inte varit någon mer som har skolkat. Jag har ju ändå mycket svårt att tro att din son skulle befinna sig i Peru, så min rekommendation skulle ändå vara att ni ställer in resan
och följa med ut och leta efter Jonathan. Han är ju antagligen utan mat nu och barn klarar sig inte så länge i skogen utan mat och tv-spel. Undrar om att läsa en artikel om ett barn som hade smugit ombord på ett SAS-flygplan för några veckor sedan här. Det är inte omöjligt alltså, jag har läst om det. Det går alltså. Och jag menar Peru. Nej, Peru, det är möjligt alltså. Med min kompetens så förtjänar man ju en ansenlig peng i månaden. Men jag är beredd att lägga mig lite lägre va? För att jag tänker att de här pengarna kan vi investera sen va? I skolan. I förskolan va? Till exempel att vi kan ju se till att alla kylskåp är välfyllda. Såna saker. Han är ju någonstans på jorden, Jonathan, det är han ju. Så jag tänkte, då kan han lika vara i Peru. Vi letar där, ni kollar här. Jag och Kajsa-pullan, vi kollar i Peru. Vi gör så, vi stämmer väl av här lite framåt i augusti kan vi göra. Hej! Men avslutningsvis då här, promille. Var ser du dig själv om 10 år? Ja, förhoppningsvis är jag ju frisläppt då. Jättet.